Tack så mycket, och det känns ju nästan lite så, hej, är jag igen. Vi får se vad som händer här framöver. Men verkligen alla fantastiska kollegor, bästa landsdagar, ombud och partivänner. Vi är nu faktiskt på slutdampen av landsdagarna, och visst har det varit bra dagar. Helt fantastiska dagar, eller hur? Och det märks att vi är ett landsomfattande lag från norr till söder. Och jo, jag vet, och jag har ju sagt att vi är kanske lite väl rött i de norra delarna, eller onödigt rött som jag lyckades säga i någon intervju. Men det är ju ett faktum att det är så, och där ska vi såklart bryta mer mark. Men vi är ett lag med Sveriges bästa för ögonen. Ett välmående Sverige, kort och gott. En kollega sa tidigt i mitt engagemang någonting som jag bär med mig än idag. Linda, politik handlar inte om att komma först i mål. Politik handlar om att vara långvarig. Politik handlar om att vara långsiktig och att aldrig, aldrig ge sig. Det vill säga, genuin, genomtänkt politik som är på riktigt och som är för Sveriges bästa. Och det summerar oss ganska bra. För vi är inte här för makten i sak. Vi är här för att verkligen förändra. Men för att göra det så krävs det inflytande. Och för att få inflytande så krävs det ju ett förtroende. Och det tar tid att bygga upp ett förtroende. Vare sig du är chef, vd, landslagsledare eller ett politiskt parti med en alldeles förträfflig partiledare och med bra företrädare. Du måste ha med dig folket och kollegorna för att kunna göra skillnad. Och vi är och har alltid varit tålmodiga. Det ger effekt. Det börjar synas på riktigt. Vi har stora delar av folket med oss idag. Och fler lär ansluta till det vinnande laget. Men nu ska jag vara lite djup. Jag har i flertalet tillfällen intervjuats i min roll och egenskap av förbundsordförande. Och jag får ofta frågor relaterat till mitt kön och till mig som kvinna. Jag ska ärligt talat säga att det skaver någonting. Jag har engagerat mig i partiet för att jag känner en kraft och en vilja att påverka och bidra. Det blir ibland lite svårt att svara på frågan hur jag som kvinna har det i partiet, hur jag som kvinna ska påverka och så vidare. Jag gör detta som personen jag är, och jag är inte så upptagen i just den tankebanan och varför jag är här som kvinna. Och nästa fråga blir ju då lite politisk fråga. Varför detta fokus på kön? Sveriges tidigare ansvariga politiker har haft ett ohälsosamt fokus på kön, könsidentitet, könsbalans. Och å ena sidan säger man att könet inte har någon betydelse och att det kan lättvindigt bytas ut. Å andra sidan så är man totalt besatt av en jämn könsfördelning. Statistiken ska vara jämn, lika uttag i föräldrapenning. Man ska ha en jämn statistik inom olika yrkeskategorier och så vidare och så vidare. Det är banne mig inte enkelt att hänga med. Och jag tror det är på tiden att släppa detta fokus på könet och låta människan bara vara människa helt enkelt. Det är heller inte politikens uppgift att styra människans val för att få en jämn statistik. Och heller inte ifrågasätta den som faktiskt inte bistår till den jämna statistiken. Men åter då till frågan om min roll som kvinna. När jag sitter och reflekterar så tänker jag mig tanken omvänt. Vilken manlig företrädare får frågan hur han känner sig som man? Vad som kommer förändras nu så han som man ska axla ett ansvar? Har det någon betydelse att han som man kan utföra något eller bidra med något? Eller när fick en man i något av de kvinnodominerade partierna, som till exempel Vänsterpartiet eller Miljöpartiet, frågan? Exempelvis Språker Helén, hur känns det nu att bidra i Miljöpartiet som man? Ni har ju så ont om män. Spelar det någon roll att du är man, tror du? Visst, helt knasigt, eller hur, när man vänder på det. Nåväl, det är bara att tugga i sig frågorna och svara artigt. Men jag ligger ärligt sömnlös vissa nätter och reflekterar en del. Och nu är det ju som så att varken jag eller vi i den här församlingen är lättkränkta direkt. Men ändå. Så jag slänger ut frågan här. Beckis, hur är det vara man och partisekreterare i Sverigedemokraterna? Går det bra? Ja.
Men oaktat det så är jag dock ödmjuk inför frågorna och jag kan ha förståelse för intresset och jag förstår ingången. För visst i någon mening så är det ju viktigt att vi har olika företrädare och olika representanter som syns. Vi behöver yngre, vi behöver äldre, vi behöver ha män och vi behöver ha kvinnor. För alldeles oaktat så kvarstår ju ändå frågan om hur vi som parti och som förbund ska nå ännu fler väljare och inte minst kvinnliga väljare. Att fler får upp ögonen för vår politik, att fler vill bidra, allt fler vaknar till. Och i mitt tal på landsdagarna 2019 så sa jag bland annat att vi blir allt duktigare på att nå ut med vår politik. Att synas med kvinnliga företrädare och att balansen mellan män och kvinnor kommer att gå i en positiv riktning. Och det också är här som vi ser den stora potentialen och den stora möjligheten att faktiskt bli Sveriges största parti 2022. Det sa jag 2019. Och i mitt tal på landsdagarna 2021 så sa jag följande. Om vi ska kunna växa och bli Sveriges största parti så krävs att vi attraherar fler kvinnor. Vi som parti är väldigt bra på att lyfta våra profilfrågor. Vi behöver lyfta och synliggöra fler politiska frågor, inte minst inom välfärdsområdet, för att nå ut. Nu är det inte så att kvinnor enkom bryr sig om mjuka frågor. Vi vill ha trygghet i stort. Att inte behöva oroa oss för varken oss själva eller för våra nära och kära. Att kunna röra oss fritt. Att vi får vård i tid. Att våra barn inte riskerar att bli överfallna på väg till och från sina fritidsaktiviteter. Blir misshandlade, rånade eller sexuellt trakasserade. Vi alla här enade om att vi har den bästa politiken. Och inte minst för kvinnor. Och det är bäst, och det är vårt allas ansvar att synliggöra den. Vi har många, många kvinnor runt om i landet som är beredda att engagera sig och således offra mycket av sin fritid, både för förbundet och för partiet. Vi är många som är fruktansvärt trötta och ledsna på att se vårt Sverige falla sönder och samman. Men vi har lösningen, för vi är lösningen. Nu här på landsdagarna 2023 så säger jag, vi nådde inte riktigt hela vägen, men vi landade på en andra plats i valet 2022. Och det är inte dåligt, vi är på god väg. Vi ska knipa den där första platsen, eller hur? För det är ju faktiskt så, det är vi som har politiken som på allvar tar itu med allt som idag hotar tryggheten och beskär kvinnors livsvillkor. Och jag har sagt det förut, jag säger det igen. Varje trovärdig feminist borde vara sverigedemokrat. För det är ju faktiskt så, inget annat parti bekämpar hedersförtryck med sån kraft som vi gör. Se bara på hur vi konsekvent bekämpar slöjan och andra typer av förtryckarsymboler. Se bara hur vi med konsekvens jagar det som har med hederskultur att göra och som inskränker barn och kvinnors frihet. Tänk om andra partier varit lika modiga som Fadime var, då hade det säkerligen sett helt annorlunda ut i Sverige idag. Inget annat parti vill straffa brottslingar som ger sig på kvinnor så hårt som vi. Se bara på hur vi jobbar för att låsa in fler brottslingar under längre tid. Se bara på hur vi ständigt försöker hitta nya lösningar och metoder för att skydda kvinnor från män som hotar och trakasserar. Ingen annat parti slåss för kvinnors rätt att leva sina liv efter sina egna tankar och egna huvud som vi. Se bara på hur vi jobbar mot kvotering och jämn statistik och gång på gång betonar att det är individen och familjen själv som ska göra prioriteringarna och de val som passar för just dig och sin familj. Det är familjen med kvinnan som en likvärdig part, inte staten, som ska göra dessa val. Vi vill lägga ner Jämställdhetsmyndigheten som i stort är en vänsterkonstruktion. Alla dessa projekt som vanliga människor med sunt förnuft bara skakar på huvudet på. Och jag skulle kunna påstå att många av dessa uppdrag inte tar tag och når ut i de verkliga problemen. Och svenska folket är smartare och förstår detta. I varje val sedan 2010 så har partiet stadigt ökat vårt stöd bland kvinnor. Vi tillsammans med ett annat parti, faktiskt det enda parti som faktiskt gjort det och inte haft någon dipp.
I valet hade vi det tredje starkaste stödet bland kvinnor. Snäppet efter Moderaterna som fick 17% och vi 16%. Vi kniper allt fler röster i storstadsregionerna och tillströmningen till förbundets aktiviteter är väldigt positiv. Jag ska berätta att på förbundsstämman som vi hade här nu i oktober när vi valde ny styrelse. Vi passade på att utöka styrelsen maximalt utifrån våra stadgar. Så nu är vi en styrelse på 16 personer. Så ställer vi alltid frågan, vem är här för första gången och har sin första kontakt med partiet här? Cirka 15-20% av deltagarna räcker upp handen. Det är ganska många. De har åkt till ett event för första gången alldeles själv. Vi har ett bra tillskott på nya medlemmar och jag är inte ett dugg orolig över framtiden. Så gradvis så ser vi nu hur den breda massan och inte minst kvinnor närmar sig vårt parti. Den breda massan som ser och hör någonting genuint, som har sett och hört oss upprepa vår politik genom åren. Den politik som andra partier nu ansluter till. Den breda massan som hör och ser ett parti som står upp för sin politik och som förvandlar sunt förnuft till praktisk politik. Allt detta kommer ifrån en tro och röster som är något så mycket mer än politiska maktspelare och röstmaximering. Vi är en genuin rörelse som växer underifrån, som växer ur kraften från gräsrötterna. Vi är ett parti som alltid varit och som alltid är och kommer vara en folkrörelse. Och i det partiet är Kvinnoförbundet och Ungsvenskarna viktiga i att nå ut, förmedla och samla. Det vi gör nu är att vi tar på oss ledartröjan och går framåt hand i hand i takt med verkligheten. Våra vägval framåt och vår förmåga att ta tillvara på den möjlighet svenska folket har gett oss handlar inte bara om oss, utan det handlar om våra barn. Det handlar om generationer efter dem. Och efter dem. Det moraliska ansvaret som ligger i detta kan inte nog betonas. Det är ett ansvar som vi vill, vi kan och vi ska ta. Jag är oerhört stolt av att vara en del av den här folkrörelsen. Stolt över att vi alltid vågar säga det som behöver sägas. Stolt över att vi tillsammans nu styr skutan Sverige som sargats under decennier av vanstyre. På ny väg. Vi är på ett vinnande spår. Och ansvaret för vår fortsatta framgång vilar på var och en av oss i den här salen. Nu ser vi till att åren framöver blir början på ett bygge av ett sverigedemokratiskt format, tryggt och rättvist Sverige. Tusen tack för förbundet.